Låg ut och tittade ut över Siljan. Fy fas, det kan vara för gött. Nu är det söndagsmässa, jajamän. Söndagsmässa. Nu kör vi. Vad jävligt bra. Ja. Vi... sittning tre, som sagt. Hur är det med Whisper idag? 6,5 timmar in nästan. Vi fick tillbaka vår rustning. Vi har fortfarande inte... Vi har hittat bananer. Ja, just det. Flotten. Flotten fick vi tag i. Och Samsons jawbone. Som är en boomerang. Nu vet jag inte riktigt varför vi är i skogen och håller på. Bokskogen. Men, ja. Det där, bananen var ju svinbra. 255 duvor har vi, det verkar som max. Jag funderar ändå om vi skulle ha gått upp och köpt kanske... Fan, är de här odödliga, de jäklarna? Vi spränger dem. Ja, det kan man. Nej, man kan inte ha mer än 255 duvor. Då ja, men så dog. Börjar bra det här. Frågan om vi skulle ha testat flotten, kanske. Pröva att åka ut med flotten. Ja, det kan vi, jag kolla. Är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Nu kan vi utforska. Jag har kört Rocket League idag igen. Kände mig som trumdåren i Galenskaparna. Fan, vilket klipp är det? Det kan jag inte placera just... Det kan jag inte sätta just nu, Whisper. Just det var någon... Det kan vara segt att gå på havet. Det är en massa hajar och skit här. Håliga tider. Kan vi inte utforska mer här? Vad segt det gick på en flotta. Här har vi något. Här vill vi gå i land. Där. Oh, en flaska. En tacka. Hur dödar vi de här då? Au, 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 au. Nej, för fan. Vi börjar inget bra idag. Vi fick börja här. Oj, vi har bara 4 äpplen kvar. Halleluja, jag känner Birman. Lite pisk på Mario Kart innan nu då. Hur ska vi göra? Är det här bossen? Nej, nu har jag inga bomber kvar. Okej, vi skiter. Vi kan inte ens ta oss dit nu. Nu har vi inga mer bomber. Jaha. Har vi skrivit ner någonstans att vi kan köpa? Vi kanske borde dra till några ställen nu när vi har pengar och bränna lite duvor. Bananer 90 duvor på DC. DC. Va? Det kan inte stämma. Jag måste ju ha skrivit fel. Fylla, stod det. Ja, man ska inte göra sånt här på fyllan. Kan det vara CD? Nej, CD finns inte. DC. Ja. Hur kan vi tro det? Vi har ju aldrig varit. Vi har aldrig varit ute på havet. Eller var vi på havet igår?
säger att du fick. Det är gött. En grattis till 200%. Mäkta imponerande. Rövvindshavet kan vi vart. Ja, här har vi en. Har vi vart här? Ja, men vi har nog kanske vart det fast gått hit då. Är det här DC? DC, ja. Åh nej, det var det här svettepusslet. Nu har jag fuckat upp det direkt, va? Hur löste vi det här igår? Det är också här. Jag har inte alls fuckat upp det. Men har jag handlat här? I så fall borde jag ha kryssat om det i... Du kan tänka dig hur vi mår DFG efter 6,5 timmar med den här fina musiken. This room is empty, fasiken, vi har varit här. Okej, men då bockar vi av den. DC bananen 90 duvor. Blev inte lurad och går dit igen. Fan vad drygt. Ja, det har du rätt i, Wesper. Wesper, jag såg för övrigt. Finns det ett bibelspel vi inte kommer spela? Jag såg någon som hade någon playthrough på... Vad det kan ha varit, Joshua eller någonting? Ja, något av bibelspelen. På tuben. Han hade ju klippt ner den då och snabbspolat. Jag tror han spelade, det var över 30 timmar någonting. Det verkar jobbigt. Ja, nej, jag tror inte, ja, det här borde anker och skit, ja. Jag tror vi drar och köper facklan kanske, funderar jag på. Facklan, och så måste vi hitta något ställe där vi kan skaffa bomber. Kyrka som ger ledtrådar, just det, en kyrka kommer vi till. Är det någon vits att försöka ta sig genom djungeln, funderar jag på. Oj, den där var ju bra. Eller skogen. Det känns ju livsfarligt. Klara att se genom här rutan med livet i behåll. Det finns säkert massa hemliga grejer i skogen, misstänker jag. Au. Jo, här. Här kommer vi till stad. Är det, var det slummen vi... Så dog jag. Okej, jag hoppas vi får... Continua det nu. Ja, det får vi.
nu är vi alltså här. Du kan åka upp till vänster eller upp till höger. Vi var i fängelset igår också och snurrade. Demolition man var fint. Det här rummet känns ju inte som vi har något att göra. Men det bör ju bli jäkligt annorlunda, tänker jag, Bearman, med att spela med en annan karaktär. Alltså det känns ju som att spelet har väldigt bra replay value. Då kommer vi om vi går ner höger här. Ja, det var det jag menar. Ja, nu är vi här vid kyrkan. Ska vi gå in här? Welcome to the church. You can always find help here. The mighty sword of the spirit is hidden in an island by the beach. Use the raft to get there. Kan ju vart där vi var. Men vi måste grinda upp äpplen. Jag vill inte till fängelset igen, tror jag. Nycklar behöver vi hitta med. Vi har dåligt med nycklar så här års. Fan, man tutar med. Vi fick fullt liv i kyrkan, verkar det som. Kan vi ta oss förbi muren här? Som sagt, du ska nog kunna spela som Maria också, tror jag, Birman. Du får berätta lite sen när du har kört en del, hur det känns med... som Richter. This room is empty. Fan med. Om vi ändrar gamet, vart får vi börja då? End continue. Ja, då får vi börja. Ja, då slapp vi springa tillbaka i alla fall. Det var ju gött. Nu är vi här igen. Vad är det huset att doktor Potial också är en psykolog? Här borde det ju finnas affärer. Det här är ju storstan. Vi borde skriva ner vart vi har affärer. Det har vi inte gjort. This room is empty, okay? Det är egentligen det som har varit det största problem. Ah, det var dumt att det dog kanske, så nu fick vi... blev vi om alla... liven. Flaskan vaskade vi också. Här nere fanns ju någonting, ja. Nere i brunnen. Ja, där har vi varit också. Den minns jag inte bort, den tog oss riktigt, men den... det var någon TP-grej som oss. Eller inte en TP, men en EMB. Här har vi 7 bomber. Är något annat vettigt här inne att göra? Vi kollar läget här när vi ändå är här.
Nej, vi kom bara upp på taket. Här finns det väl inget, va? Det är ju knappast en affär på taket. Vad har jag skrivit mer då? BB druvor, BB. Hur långt är det från? Eller? Jag vet inte vart det är ens. Vi gör väl samma här, vi grindar lite sånt och så tar vi endgame sen. Slipper vi gå tillbaka. Ah, nej, vänta, här har vi. Här har vi vart. This room is empty, okej. Okay. Så kommer jag bara hit. Vi måste springa tillbaka. Banan, 7C har vi nyckeldörr, men vi saknar, vi har inga nycklar. C3 också har vi, vi köpa pomgranate uppgradering. Jag såg det var ute ny gaminggrannar video från spel och sånt. Jag måste glo på imorgon eller något. Det var typ en timme lång det där. Mhm, fanns det något kul, Berman? För nu, alla grejerna som... Allt nytt som hade kommit in skulle väl ut på butiken efteråt, var det inte det du snackade om eller någon så? Vad är det här för skitstad? Det är så mycket kul. Kände att det inte var något för mig. Mm-hmm. Nej, det kommer väl kanske till veckan. Var det strong in spirit I offer these items? Ja, det här köper vi. Nu har vi 52 bomber, nu lär vi kunna klara oss ett tag. Och där fick vi bränt lite dubbel, men det var ju alltid fint. De hade kunnat trott att dubbel skulle bli ett lyxproblem, det har vi aldrig haft tidigare. Men vi syndade och blev av med vår rustning, för den kostade väl typ 200 dubbel att få tillbaka för mig. Duvorna är i alla fall currency i spelet i FG, om du säkert har förstått. Kan vi kanske åka i vattnet? Vad en flotte. Jag är sugen på att ta mig och köpa, som sagt. Köpa. En cyklist.
fanns det inget. Oh, en flaska. Kan man ha två flaskor? Ja, det kan man. Klister är garanterat syndare. Ja, det är nog något sånt. Det är nog något sånt, EFG. Men ja, cyklisten verkligen syndar. Basketspelare är antagligen syndare med. Pixels off the pit. Pixels off the pit. Na, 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 na. Pixels off the pit. Helt oprovocerat. Tycker du om det? Manualen är jäkligt fin i det här spelet. Det står mycket intressant där. Kristna helpers. Kan vi åka ut med flotten här, tror jag? Ja, det kan vi. Kan vi åka in här? Ja, det kan vi. Vill vi det? Eller ska vi ner eller ska vi... Ja, vi åker upp här och kollar vad som finns. Det känns som något hemligt. Oj, vart hamnade vi nu? FB. Okej. Okay. Jaha, nu hamnade vi här helt plötsligt. Nice. Kommer vi nu ha tillräckligt med bomber för att klara det här, tror jag. Det är jag inte så säker på. Vi wastear en flaska här, tror jag. Nu är vi på Stora Havet igen. Hallå, Ketemos! I only heard that that's a secret chord that David play. Där, fin hallelujah-sång fick vi där. Nice, Ketemos. Den gick det i skidbacken. Ta oss upp till han, cyklisten där uppe, kanske är det det vi ska göra. Kan det här vara en boss, tror jag? Jag har syndat, ja det har du. Har du garanterat? Det här var en boss. Boss 4, ju Samsons jobb, nej. Bossrum 5, kan det vara det här? You'll encounter 4 unsaved souls in this room. The idea is to use 3 vials. On the guy dressed in white at the top. But first you need to get past his 3 helpers. These helpers will only go away when pushed by a barrel. Use vials to find the hidden ladders. It helps to enter this room with a lot of vials. Klar. Bomsen. Nej! Nej! Nej, men så dog jag! Har vi tillräckligt med bomber än för att klara att ta oss dit nu? Fy fan vad jobbigt! Vilket spel. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Mm.
Uff, vi dör snart. Vi wastear den med. Jaha, då hamnar han på våningen nedanför. Här får vi vara rädda om våra... Uff! Åträffar. Nej! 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 Han dodgar som en mästare. Där. Uff! This is the sword of the spirit. It will help you to defeat the demons in the stronghold. För fan. Vi hittade för fan med Guds svärd. Står det om det? Ska vi plocka upp det? Hallå Resner. Välkommen. Sword of the spirit. This sword will burst when it's thrown. Okej, men då har vi hittat ett item i en annan ordning än vad vi skulle. Vi har ju inte hittat Helmet of Salvation. Men nu har vi ett mästarsvärd. Guds svärd. Vad stod det? Sword of the Spirit. Use in Demon Stronghold. Oj, kolla! Det är kasta bomber. Eller det exploderar. Hur är det med Resnor Head? Inte alls likt Zelda svärdet heller, va? Okej, så man kan inte välja när det ska sprängas. Skitsamma, vi är asgött ju. Tar vi flotten. Kan vi döda hajar med det här? Vad hade vi för någonting där nere till vänster, det sa vi? Var det någonting där nere? Det var den. Eller skulle vi ha åkt upp tillbaka? Vi har gett oss ut på stora havet nu. Vi kan inte döda Anke. Aj, aj, aj. Hjälp! Aj, det är ju skitont om här igen. Oh, här har vi något. Oh, ett hjärta, ja man tack. Kan vi få tag i det där på något vänster? Vad hände? Det försvann. Fick vi det eller? Jag fick det kanske. Jag är fullt liv. Fick jag det när jag sprängde det med svärdet? Nej, jag vet inte om vi fick mer liv där eller inte. Oj, här har vi en pil. Vi är utanför kartan och yrar runt. Ingen om spelet kommer glitcha sönder när vi är här ute och här. Det är ju hajar i alla fall, så det känns ju som. Kanske kan finnas något här. Eller så gör det inte det.
Ja, det hade varit smidigt. Eller om vi hade haft Noahs arken med så vi hade kunnat åka lite fortare kanske. Det känns inte som det är något här nere, eller? Men vi bara åker rätt ner. Jo, här har vi något. Oj, vad är det här? Vi har ingen nyckel. Det var synd. Här har vi något. Ett kors. Eller vad det ska föreställa. Okej, hit lär vi vilja ta oss. Jag skriper ner havet. Havet, nyckeldörr. Havet, nyckeldörr. Då har vi än så länge två nyckeldörrar. Nu kanske vi borde gå tillbaka till kyrkan nu när vi har svärdet. Om vi åker rätt upp här nu kanske vi kan få se vart vi kommer i land. För då kan vi ändå lokalisera vart ifrån vi ska åka söderut sen. För att hitta hit igen. Annars kommer vi väl aldrig hitta hit igen. Jag är rädd för. Nu är man ju lite nyfiken på att utforska bokskogen igen. Hallå Erinfrosten, välkommen. Vi kan inte åka upp här. Okej. Okay. La stress och bekymringar ligga. Ta dig en paus. Det är ganska bra din frosten, tack. Är du själv? Hanse mangoipa är en frisk och lättdrickelig öl med smak av mango. Förutom att vi är vilse ute på havet just nu. Men fullt av hajar så är det otroligt bra. Här. Så ifrån pilen typ vänster ett par rutor och söder ut. Jag kommer inte upp. Okej, nu är vi i land. Åh, jäklar, vad är den här vapnet svärdet effektivt? Okej, A B söderut. AB söder. Söder. Ja, AB söder. Det är bra, det kommer vi säkert komma ihåg. Tjena Davy. Dricker surmjölk med. Ketmås har druckit med suröl i sina dagar, tror jag. Det här svärdet är ju helt OP. Frågan är, ska vi... Jag vill inte bära runt på den där. Jag vet inte varför han envisas med att bära runt på flotten. Vi får bära runt på den. Trevlig. Här också är det väl något märkligt. Vad har vi skrivit något här? Vad är vi? Vi är på BBB. BB, där har jag skrivit druvor. Okej, nu går vi in här. Här kan vi nog köpa druvor kanske. Druvuppgradering och inte en massa bomber med. Mm-hmm.
The mighty grapes await you. These fruits scatters when you grow them. Ja, men den vill vi ha. Har vi tredje uppgraderingen på den? Det är gött, då bockar vi av den där. BB-druvor. Så. Det var för jävla bra att vi började skriva ner grejer. Jag kände att det var vi tvungna till att göra, annars det här vi aldrig blivit klara med det här. Men fortfarande, alltså den där 10 timmars estimatet som jag trodde spelet skulle ta, det kan vi ju bara glömma. Det kommer ta mycket längre tid, jag är rädd för. Everybody's gone surfing. Vi utforskar bokskogen lite kanske nu. Nu behöver vi ju samla upp till 150 duvor, sa jag bara för flöj. Beach Boys, säger jag. Beach Boys är fina. Vi betalar med duvor, precis. Till 5 druvor så får du druvor. Druvor får vi vin. Oj, vi kan döda dem här med supersvärdet. Alltså det här, så här. Guds svärd är ju helt OP. Behöver vi knappt kasta bananer längre. Nej, här behöver vi nyckeln. Vart är vi nu då? D8. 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 D8 är lika med stuga, nyckeldörr. Stuga, nyckeldörr. Har vi sett något ställe där man kan köpa nycklar? Det har vi inte, va? Då får man fasiken passa sig i din prösten. Ja, det kan du nog, Bjerman. 255 duvor kostade. Flyger runt där och skiter över. Aj, fy fan. Det är det värsta nu när sommaren börjar komma. Att duvorna börjar komma. Jäkla massa duvor som härjar runt här och skiter överallt på min uteplats. Duvor och fiskmåse. Whisper, det är bra. Det är det bästa. Det är bra, har jag hört. Det är inte så bra. Aj, då har vi såna där demonhundar. Nu när vi har så här mycket liv så kommer det ju aldrig några änglar, verkar det som. Det är nämligen bibelfrågor i det här spelet också. De bör besvaras. Eller de bör besvaras rätt. Oh. Getingbo. Det har vi aldrig sett. Man kan inte göra något med det. Nej. Ska vi ner där? Åh, oh, en grotta! Ska vi gå in här? Ja. Do it!
Wow. Ska jag göra? Ska vi ha jawbonen kanske? Wow. Jo, där sprängde vi något. Oj. Är det här, det här måste ju vara en boss va? S bara lurkar på frosten. Du, smakte duvbryst när jag var på... Duvbröst i Spanien, det låter det, Ketmos. Bibliskt att skjuta bombpilar i folk. Det är tydligen Resner Head. Det religiösa tidiga. Kom inte här och synda nu, Helicopedro. Unsaved soul. Helicopedro är nog också en unsaved soul. Vi ska konvertera dig, tror jag. Use fruit or vile to convert these unsaved souls. Sometimes an evil spirit will come out of an converted soul. Nu ska vi se här. Bossrum 4 kanske det här är, för vi gjorde femman precis. Use Samsons jawbone to knock back the cherries. The cherries, jag tror det var bomb. Once this guy is out of ammunition, he will go away and an exit will appear. Körsbär han kasta, inga bomber. Du väntar på att bli konverterad, när det gör du rätt. Ja, nu har han sista bomben nu då, vad händer nu då? Nu har han inget att hämta. Han flydde! Han fick slut på körsbär så han drog. The helmet of salvation protects you from harmful explosions. Alltså nu går det här går oförskämt bra. För att vi inte syndade då, tror jag. Med Kristi blod i fredags och igår så kom ingenstans. Vi hittade inte en enda del igår. Nu har vi hittat två på mindre än en timme. Har vi bara en gudsdel kvar? Och nu vill vi absolut inte synda. Föredrag explosion som inte är harmful. Ja, det... Du får skaffa Helmet of Salvation. Kanske kan köpa på Army of Salvation. Det enda vi saknar nu då är Shield of Fate. Cut damage taken by an additional half. Det sjukaste är ju här nu att... Hallå Fletcher. Det sjukaste här nu är ju att... Vi ser ut så här just nu utan minus skulden då. För där har han ju Guds rustning på sig. Otroligt fint. Om man tänker att det är så vi springer runt. Bra med progress. Har du gjort något kul i helgen, Fletcher? Ja.
En grotta i skogen alltså. Vad finns här nere då? Lite nycklar hade vi behövt hitta nu. Inte 7 men 3 i alla fall, minst 3. Oh, här har vi ett hål i skogen. The advantage of using the pomegranate is that it has a wider range. Because it travels in a zigzag path. Ja, den köper vi. Vi waste alla våra dubbor här. 3-3. Jäklar, vilka grejer. Prova. Nu kan vi kasta 3 sådana här. Vilket druvor. Och den här också, vi kan kasta 3 nu. Pomgranat. Jag vet ju dock inte varför man någonsin skulle vilja. Vissa vapen kanske man... Ja, vi ska inte hit. Okej, det var det. Ska vi ta vägen nu? Nu har vi allt utan skulden. Ska vi gå till kyrkan kanske och se om vi kan få någon ledtråd därifrån? Eventuellt. Alltså det kändes ju som spelet blev 10 gånger lättare nu när vi fick det här svärdet. Åh, oh, jäkla gött. Nu kunde vi inte hitta att det här i fredags. Nej, vi hade inte kunnat ta det. Vi behövde flotten, ja. Just det. Den fick vi igår. Ska vi upp här nu? Nej, det går ju snabbare. Vi går ner till havet. Och så åker vi. Hittar vi dit? Det är frågan. Och där kommer en ängel, kolla här nu. Answer the urn. Jesus said that God's word is truth. Den kan vi. Alltså vi borde egentligen klippa ut hans fina ansikte och använda någonstans, tror jag. Det behöver vi nog göra. Nej, det är inte okej att det fortfarande är snö och att det är sommartid. And you shall know the truth, and the truth shall set you free. Who said, I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father but through me. Oh, Jesus. Får jag ha sommarlov snart, Birman, eller något? Det är mest kungen. If we say we have no sin, we deceive ourselves. No. God desire that all men be saved and come to the knowledge of the truth. Han blir så glad så flugan går helt bananas när man klarar alla frågorna. Min semester. Ska jag tro på det, Björnman? Där, ska vi åka där kanske nu? Ja, vi gör det så slipper vi springa runt hela. Ja, det kan ju finnas mer i havet, i och för sig ut till höger här, det vet vi inte om det finns mer. Ja, men nu har jag lite tappat fokus för jag var inte beredd på att vi skulle hitta så här mycket grejer.
Vi behöver hitta en jäkla massa nycklar. Frågan är, kan man hitta någon karta på internet kanske vart man kan hitta nycklar? Det känns ju som man borde få bibelkarta här. Vi måste spela bibelspel nu för tvätta bort alla synderna som DFG har begått. Här kan vi åker ner här och ser vart vi hamnar då. Jag tror ändå att jag vill köpa. Jag vill köpa facklan. Jaha, jag kan gå i land så här. Här eller är det motströms? Jaha. Då kommer vi bara tillbaka här. Så där fanns inget. Vad händer med vattnet åt det här hållet? Inte mycket. Frågan, det känns som vi kanske har gjort det vi skulle ha gjort med botten, eller? Bananuppgradering hade ju varit gött att haft, så vi kan kasta lite mer bananer. De är så snabba bananerna. Vi har fortfarande inte hittat heller vart vi kan få tågbiljett så vi kan åka tåg. C3 till exempel, vad har vi där? C3 har jag skrivit pomgranat. 7C nyckeldörr, kyrkas med ledtrådar. F7, är det dit vi ska ut här kanske? Till kyrkan. Lättja, absolut arrogant. Liderlighet. Ja, jag säger det. Köttets lusta. En toa har fått vart här och ryddat upp när Beerman ballar ur med sina poäng. Beerman har köat upp Alf för övrigt. Det blir folkorvstream framöver. Ja, precis. Det var en bra fråga, Davy. This room, ja, det var här, här började spelet ju. Det var där vi fick första frukten. Var inte det? Ja, det var det. Nu är vi helt tillbaka i början. Ja, men jag tror, ja, vi måste, fan, det kanske kan bli GG ikväll, eller?
Eller nej, det sa jag i fredags med. Han så jäkla kaxig i fredags efter typ 2 timmar. Fan, det luktar ju GG när vi hade hittat grejer. Sen blev vi av med grejerna. Det är bäst att inte säga något. Det blir bara GG om du somnar, här är det. Gå och lägg dig, kille, tror du. Alltså, tänk ändå, som sagt, kille, tror du gillar ju rafset, så... Tänk att vi ser ut så här just nu. Det är otroligt vacker, härlig känsla ändå. Svärdet är ju gött, men vi är fortfarande, vi behöver fortfarande sådana här. För att kunna ta oss. Men ja, det var bra du vaknade. Du fick njuta av slutet. Var du med i början på Vem vill bli miljonär? Eller hade du somnat innan vi drog igång med det kanske? Jag vet inte än så länge vi streamade igår. Det var inte så... Var det natt vi raidade över till Svedlund, var det va? Jaha, okej, okay, ja, ändå så. Jag vet inte hur länge vi körde, men vill bli miljonär igår. Det gick ju ganska bra, jag tror det var kanske andra försöket till och med. Ja, just det, ja, Ringfit, ja, det var otroligt vackert. Oh, what's in the box? Seven är förbannat bra. Davis, det gör du rätt. Det gör du rätt i. Det var många år sedan jag såg den nu. Det är en riktigt bra film. Ringfit så spelar vi. Ja. När jag slipper spela det så är jag glad. Jag har testat det pyttelite hemma hos en polare den här gången. Fy fan, man blir ju helt slut när det kom. Som tur var äger ingen sån ring. Ber man kriga på hela natten? Det gjorde nog inte jag. Jesus told his disciple to preach the gospel to every creature. Bikt i katolska kyrkan. Ja, det är smidigt. Om man tar sig till kyrkan. Man mår nu säkert lite dåligt på vägen dit, David. Men när man ska sitta där och berätta, då mår man nog ännu sämre. The Bible says the gospel is the power of God for... The Bible says the gospel is the power of God for salvation. The apostle Paul was not ashamed of the gospel. Ashamed. Han var ashamed, va? Nej, det var han inte. John the Baptist preached for men to repent and... believe the gospel. Biktbås stream. Ja, det hade varit fint, David. Då måste vi bara fixa en sån pedestal så vi kan stå på någon höjd. Eller jaha, eller nej. Ja, vi måste ha draperier här, eller någonting. Ja, det där är nog PG-50. Kombinera med fiskdamm, ja precis. Ja, det blir trevligt. Evil men went to the churches in Galatia to pervert the gospel. Ja, det gjorde de.
Dubbeldippade grillchipsen. Dubbeldipp tillåter vi. Lördagskvällar får man unna sig. Jag är väldigt förlåtande, David. Now that you have the belt of truth, push this rock out of the way. Ja. Som sagt, det var vad jag sa vi skulle göra. Vi vill nog köpa... Vi kyr... Ja, vi var i fängelset och där... Jag vet inte om vi kan hitta till fängelset igen, men om vi gör det... Där var det ju något mörkt rum, så därför tänker jag att vi vill ha facklan. Och var inte facklan uppe i högra hörnet? Tror jag. Hur kommer vi dit? Inte denna vägen. Jag tror den var uppe i högra hörnet. Fiskdamingo. Men came to Pixel Stream to learn about Jesus and the Bible game. Ja, så är det resumé. Ändrar hur många... timmars bibelspel vi har spelat totalt, det får vi nästan räkna ihop sen. Eller om de har tråkigt så kan göra det. Det här blir väl sjunde bibelspelet vi kör, va? Det var tre på varje av de andra små, var det inte det? Av det vi har varvat då, vi klarade ju inte ett spel, har vi inte klarat. Lättja bilen. Det säger i chatten nu. Kan vi döda vita hundar med svärdet? Nej, det kan vi inte. Hundarna är fortfarande uppe. Nu är vi i slummen. Okej, nu är vi i slummen. Ingen är asko. Mangohip och Kalle, ska vi ha det? Då blir Borgersen glad, Wesper. Han får lite Kalles. Jo, men vänta. Nu är vi nog här uppe, kanske. Jag har inte skrivit, jag tror. Det känns som det kan vara här någonstans. Slummen, där har de pistolen. Höger. Den dörren där. Nej, var det inte någon byggnad till vänster? Kan... Jag tror inte det är här. Vi kan kolla dit sen. Vart är jag nu? F, har vi något på F? F7 har vi kyrkan på bara. Vad säger hon? Have a nice day. Trevligt. Ja, här har vi bara en tågstation. You need a ticket to ride. Färglösa fjärilar, va? Det var inte här. Där har vi en dam. Där har vi den där elden. Var det inte här? Uppenbarligen inte. Vad händer om vi går över elden? Vart kommer vi då? Annars kollar vi de byggnaderna som var där, kanske. You need the boots to cross the burning.
Nej, nu kommer vi till fängelset igen. Okej, så här är fängelset ifrån slummen. Så kommer vi till fängelset. Var det... Vart var det flygplanen var? Ja, det här är en S-helikopter. Släpptes 92. Det är nog... en av de bättre titlarna på NES. Ah, okej, nu är vi inne i fängelset. Jag tror inte vi vill in här än. Inte utan facklan eventuellt. Vad kan facklan vart det? Kan facklan vart där flygplanen var? Här har vi aldrig vart ens. Wow. Aj, som sagt, nu kommer vi till något sånt här skitrum. Och det är ju helt hopplöst. Utan ljus. Zelda tog inspiration ifrån. Zelda fanns det inga fina bibelfrågor att svara rätt på. Mina hundar. Vi kan gå på denna sidan kan jag. Aldrig spelat. Det var på någon tidig PlayStation-konsol, va? Det är kul. Vad var det var till? Och vi glitchade fast hunden i stenen, så gött. Skithund. Flygplanen. Alltså, var det så sent som PS3 till och med? Man borde skaffa i så fall en lida någon gång. En 360 lär vi aldrig skaffa, så det behöver vi inte oroa. Här har vi också dörrar. Alltså jag är... Ja, då kommer jag hit. Vänta, där var stod någon då. Vad säger hon? Be careful, gangs are fighting in the junkyard. Är man en tempelriddare? Vad är det för slags spel?
kanske det var. Här har vi ju wasted en nyckel redan på att öppna den. Wow! Utforskar här. Någonting. Actually the God of War. Mm-hmm. Någon gång kanske man kan pröva något sånt spel. Det är ju inte min starka sida av genre dock, men kan ju pröva. Så länge det inte är FPS så kan jag tänka mig att spela det mesta. Snälla säg att det är något här nu. Här är den. Use this torch to help illuminate your path. Light the torch by selecting it from your item list. 150 duvor för en fackla. Okej, nu så har vi mycket grejer. Nu har vi snart alla items i hela spelet, ser det ut som. Stod det om, vad säger man, manualen om facklan? Light the torch to see special blocks in puzzle rooms. Turn on or off? Nu vet jag om den är on eller... Lamp for darkness. Jaha, nu är den tänd. Eller? Nu är den tänd. Nu är den släckt. Okej. Okay. Kan man ha den på hela tiden, tror jag? Eller kommer den brinna ut? Det vet man inte. Men i så fall känns det ju som man vill ha på den hela tiden. Eller kanske onödigt. Jag vet inte fan. Ja, får se. Hoppas det blir en bra vecka. Jag känner på mig att det blir en strävig vecka. Jag är riktigt otur, måste jag köra långt bort på tisdagen. Jag hoppas att kollegan gör det istället. Det här är bra med kom. Jag måste nog jobba övertid imorgon kväll också. Så det är en strävig start på veckan. Jag vet inte hur streamveckan ser ut riktigt än. Här kan vi inte komma ut på spåret. Ska vi ner? Känns ju som vi har. Ja. Eller ska jag tillbaka? Ska vi in i fängelset? Nu när vi är här. Igen. Ja, men är det roligare? Inte när man... När det, man vet att det är bibelspel som väntar på en när man kommer hem.
hade det varit något annat spel? Ja. Det är nog roligare. En bibelspel här igen. Exakt, nu vaknar hjärnan till liv. Det är bra. Vi har 116 dubbel. Vi behöver nycklar fortfarande. Det är väl det vårt största problem. Vi har liksom tre. Tre byggnader där vi behöver nyckel. Eller där vi behöver nycklar. Nej, fyra. En, två. Ja, tre. Minst tre nycklar behöver vi hitta. Digital Frälsinga är. Perfekt. Är du på abstinens i helgen då, Dek, eller gick det bra? Du överlevde ändå. F7, ska vi ner till kyrkan? Jag tror vi gör det. Bananen var det jag snackade om att vi skulle köpa mer, men har vi hittat något ställe där vi kan? Aha, det kommer trailer, ja men då så. F7 sa jag, va? Ja. Fäskekyrka. Vad gör de där? Färgar? Ja, det är klottrar eller något. Det är riktiga syndare. Syndare är den värsta sort. Vad finns det där inne, tror du? Finns det något där inne? Our Bible salvation is in another church. Så är det. Tror det skulle komma att något Lego Racing-spel. Mm-hmm. Ja, fan. Jag borde kanske testa något Lego-spel någon gång. Jag såg det fanns Lego Harry Potter bland annat. Det kanske kan vara något. Lego Harry Potter på norska borde vi ha. Welcome to the church. You can always find help here. The only missing piece of armor is the shield of faith. It can be found in the demon stronghold. Okej, vart är demon stronghold? Spontant tänker jag på fängelse då. Demon stronghold.
The entrance to the stronghold is in the southwest section. Ja, det står ju där. Southwest section of the prison. May God be with you. Okej, okay, ja, men då så, då är det nog fängelset. Då är det fängelset vi ska till. Och då hitta... Ja, vad dumt vi var ju typ det. Så nu kan vi antingen försöka leta efter nycklar. Eller så går vi till Demon Stronghold. Det känns ju som att vi kan utöka våran livsmätare ganska mycket mer också. Jag tror Bearman har spelat en hel del Lego-spel, tror jag. Han... Vad fan man har sagt. Jag minns jag bara testat något... Syrrans unge för många år sedan. Det var något Marvel Lego-grej som har skammat på PS... 3 eller PS4 kanske. Lego Racers. Just det, jag har ju för fan med ett Lego spel på N64 kom jag på. Är det Lego Racers det heter? Ja, det är det nog. Ja, det är gubbmys, ja. Har du syndat i helgen? Stoldrusen. Eller det har du garanterat. Har du syndat och smugglat in en tjock-tv i sovrummet kanske? Livets ords påskspel. Det sa nej. En sån chans får man bara en gång i livet kanske. The fate of the olive seed can move a mountain. Nej. The centurion amazed Jesus with his great faith, the high priest, the ruler. Den här tar jag fel på varje gång. Centurion kanske. Det var centurion. It is impossible to please God without... Fate. Halleluja, välkommen Pancake. Det har ballat ur här ikväll, Pancake. Vi har hittat två delar. Vi har hittat, ja, det ska jag få se snart. The man shall live by faith. The righteous man. Jag tror det är 6 delar vi behöver, var det inte det vi sa? Collect the full armor of God. Vi kan kolla snart. Paul preaches repentance towards God and faith in Jesus. Vi är mästare på de här frågorna nu. Nästan. Kolla det här svärdet jag har fått. Ja, vi fick svärdet och vi fick hjälmen har vi hittat. Plus att jag köpte facklan. Och köpt lite vapenuppgraderingar. Vi åkte runt på havet med flotten som vi fick igår. Ja, så länge vi inte syndar nu så ligger vi bra an, tror jag. Och det här svärdet är helt vilt, som du ser. Vi hittade faktiskt svärdet före, vi var i och för sig flera gånger på någon boss där, men... Och
Och nu har vi varit i kyrkan precis och fått reda på ledtråden att vi ska till demon någonting. Ja, det här svärdet är helt galet. Så vi ska till fängelset nu. Nycklar, som sagt, vi har hittat en stuga i skogen. Men där behöver jag nyckel, så jag behöver massa nycklar. Det är det ju enda jobbiga. Våldsamma spel på CRT. Vad är det för våldsamma spel du har spelat? I och med att du har spelat det på en CRT så kan jag nog ändå tänka att förlåta dig. Sno hans boll. Nej. Jag förstår inte varför han är här och spelar basket. Det var det första som var riktigt konstigt. Butters game. Nice. Han gillar basket lika enkelt, och så är det nu. Du har hår. Här nere var vi början av spelet, va? Way to go, you found a hidden room. I present you with 75 vials and 150 duvor. Synd att du inte kan bära. Vials så kan vi ta. Hemliga rum. Vi tar de duvorna där, då sparar vi hellre, va? Då vet vi att det finns 150 duvor här nere om vi behöver. Ja, det där var den jävla superrum. Men hur kan vi ha missat det där? Är det facklan eller? Nej, nu är det den släckt. Nu är facklan släckt. Ah, det är den! Så kolla om den är tänd. Ja, vi har den tänd hela tiden då. Den öppnar magiska rum också. Value. Frågan är, vi hade behövt hitta... This room is empty. Vi hade behövt hitta nycklar. Nej, jag tror... Jag behöver inte det efter alla de här kristna spelen. Men vi får se. Rätt som det sitter vi här och predikar. Varje söndag. Predikar om mesta systemet, tror jag. Gör det. Mm.
Men det här känns ju inte så eller ja. Tidigare har vi bara haft frukter som vapen. Nu helt plötsligt har vi svärd. På Unbelievers. Vi slår ner med Wrath of God. Smakar jag på Guds vrede? Systemet som Gud glömde. Ja. Det då. Hallå lilla pling, välkommen. Badrum, badrum. Det är bibelsönde. Badrum, badrum. Swedish Pancake Champ Cherry X100. Det är UNDERBA. Tack för de bitarna. För fasiken. Är bra lilla pling. Carola, ja, Harjan är taggad på lite mer bilola. Okej, vad håller jag på med? Vi ska ta oss till... Alltså, jag vill ju till flygplanen igen, kanske. Det finns nycklar där, liksom. Eller nere i vänstra hörnan. På kartan, där har vi inte varit på länge. Kan det finnas något där? Eller ska vi bara gå till... Hon åkte nu ner för en backe. Ramlade ner för en trapp kanske. Ja, det hade varit en fin syn, tror jag. Ska vi utforska lite mer på vänstra sidan eller ska vi ta oss... Vad är klockan? Jävlar. Tiden springer iväg när man spelar bibelspel. Nej, vi tar oss till... fängelset. Finns ju en pytteliten chans. Det kan bli GG ikväll kanske. Nu att vi ändå hittat två... Nej, det kommer det inte bli. Nej, det kommer det inte bli. 50 minuter. Då får det bli övertid. Det har vi inte tid med. Jag hör... Nej. Jag tror du inte var här i fredags och hörde det. Bananer. Bananuppgradering, som sagt, hade varit trevligt. Norgemännen.
Du missade Vem vill bli miljonär igår däremot. Trevligt. Oj, kolla här. Nej, just det, det är här. Jaha, det är där. Kan jag se? Jag förstår inte. Hela min värld har blivit annorlunda nu sen vi köpte facklan. Jag tror, okej. Min rygg. Något här att göra igen, tror jag, innan vi eventuellt går och kollar. Eventuellt vi går och kollar det där mörka rummet. Här kommer vi upp på taket, va? Allt här. Det känns ju liksom som är den på nu? Ja, nu är facklan på. Internet är på. Kan vi... Jag tror jag vi har varit också, men konstaterar att vi inte kom någonstans, va? Varför kommer vi ingenstans här? Jo, nu kan jag klättra. Jaha! Eller... Här vet jag inte om vi har varit. Jag tror inte det. Där har vi en hjärtebit. Det gillar vi. Hur kommer vi dit då? Satan med äpplen. Vi kan bara kasta våran boomerang. Nice, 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 nice. Är det något mer här? Oh, där har vi en dörr. Och inte kolla när vi ändå är här. Nej, okej. Vad ska man göra med sin rygg, tror jag? The fastest and furthest flying fruit is the banana. Travels in a straight path. Där. Bananuppgradering, om man tackar. Två bananer. Styrketräningen, det vet du fan, tror du hjälper? Jag får nu skriva testamentet innan i så fall. Pancake. Vad vill du ärva? Ett bibelspel.
Snusk babe. Det är stigande snusk babe. Styrketräning för Pixel att samla styrka. Ja, det har du rätt i det, FG. FG, han har koll han. Jag egentligen skulle vilja ta en endgame här nu. Vad förlorar vi på då? Vi förlorar vår hälsa, va? För när man startar, startar man alltid med 3 hjärtan bara, va? Jag skulle vilja ta en endgame här bara för att få ett lösenord. Men vi kommer väl dö här ändå, så det får vi väl kanske snart. Det har hjälpt här igen. Det verkar inte hjälpa på mig. Nej, men det är... Det är ena skulden som bråkar igen. Som sagt, jag har ju opererat den förut. Den här hunden är jobbig. Nu är det ljus där. Var det ljus? Det här blev... Vi famlade ju runt här i mörkret. Lyckades ändå hitta någon väg sist, men det här var ju lite godare. Spontan ide, det börjar snöa. Ja, då vill man. Jag förstår dig. Börjar det snöa nu så vill man bara gå ide. Ingen skam i det. Nej, det är jobbigt här igen det där. Men ja, det är bara... Hoppas du kan sova i natt då, lilla Pling, om du ska upp. Om du har någon tid att passa imorgon. Eller om du måste upp imorgon. Okej, okay, nu kom vi här hit och det är ljust här. Pussliga tider. Jag vet inte vart vi vill nu. Det är det som är problemet. Så här kan jag göra kanske. Här kan jag gå. Där gick. Ah! Här har vi nog aldrig varit. Vi har varit i det rummet på högra delen där massvis, eller? Oj! Demon's Lair! Nu jävlar blev det farligt här. Alltså, det brukar inte, nej, men då så skönt. Ja, vi kan inte savea. Eller jag kan, men då måste jag ta endgame för att få ett password. Det vill jag inte göra här, känns det som. Vi dör snart, tror jag, ändå ber man här. Men nu är vi i demon... Demon Stronghold, Demon's Lair är vi inne. Det här blir ju helt annorlunda spelet nu. Wow, det spånar demoner här. Kasta bananer på alla demoner. Ja,
vi har ingen flaska heller. Vi skulle kanske köpa en flaska någonstans. En jävla labyrint med. Kan vi... Vaj! Kan vi spräng... Det är väl inga änglar som kommer ner i demon. Demonernas grotta misstänker jag vill hjälpa oss. Det känns dock helt fel att det är fortfarande den här melodin som spelas här. Det är vackert på ett sätt, men det är också väldigt, väldigt fel, känns det som. Där har vi också en trapp. Och en till. Vi går ner där, upp där. Men kommer vi fortfarande inte in där? Ja, det var här de sa att skölden skulle finnas. Var det inte det de sa i kyrkan? Jag har förlorat nästan allt mitt liv. Oj, ner en mumoni. Demon's Lair 2. Demon's Lair, finns inget spel som heter det. Tintin seriealbum. Har du något att jaga efter? Trevligt. Det finns massa Tintin-fantaster här. Grön syra. Jag hoppas jag går rätt. Jag vill inte dö här. Oj, de där demonerna skjuter hur mycket skit som helst. Okej, vågar vi gå in här? Då kommer vi upp någon annanstans. Vill vi upp någon annanstans eller vill vi utforska mer där? Det vet man ju inte. Vågar vi gå in här? Här var det mycket demoner. Oheliga kreatur. Oj, oj, oj. Gick precis ett four sword, satan. Folk är inte kloka, DFK. Vad är det här? Händer som släpper skit. Nej, där dog jag! Då har vi ett lösenord i alla fall. Ja, oh, vi får börja här med tre hjärtan. Aj, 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 aj. Tintin och Jes, Tintin i Jerusalem, ja. Är det här rum 6 kanske? An evil spirit fly across the top of the room. Ja, det måste det vara. Throw the sword once to make him green. While he's green you must hit him again with the sword. Watch out for falling spirits.
Vad finns det här? Ska vi kolla vad som finns här nere först? Nej, då kommer... Okej, det gör vi inte. Vi... försöker klura ut det här. Det hade varit... Ja, vi kan be för fasiken. Vi kan be för att få mer liv. Glöm aldrig att ni kan be, folkens. Tintin somnar ifrån. Vem vill bli miljonär vill man ha, ja. Du har massa... Du som bor där nere i söder kan ju dra över till Danmark. Där är de inte censurerade, vet jag. Okej, hur gör vi han röd? Eller grön? Använd svärdet, sa ni, men jag når ju inte upp. Måste jag gå hela vägen upp där? Men nu blir det en grön demon. Ja, är det han? Fly nå genom tjuringer och press därefter kryssknappen när snoppen närmar sig hånden. Det är han. Inte den handen. Det är han som vi ska försöka döda. Fasiken med demoner och skit i henne. Men det här är ju helt omöjligt. Nu ska jag hinna träffa han två gånger. Som grön. Tintin i stigen. Ja, det är nog något från skuggsidan, tror jag. Aj, han droppar ju sin skit på en så dör man direkt. Ska vi be här först? Vi be upp alla våra pengar, våra duder. Så. Ja, jag är verkligen en... Jag har inte hittat något... Jag har inte hittat något mönster riktigt. Nu har vi snart inga duvor kvar så vi inte kan be heller. Tar du mig just dit? Och det är nice. Halloj Rusbyggen, välkommen. Tusen tack för 13 månader. Har haft en god helg, Rusbyggen. Ja, jag är verkligen en... Jag har Bibeln i källaren. Då är du... Ligger du bra till, gulliga strö? Jo då. Ja, då har jag varit och hoppat och grejer i helgen, göttegris. Här sitter vi och sliter med en riktigt svettig boss. Men inte har en aning om hur jag ska kunna klara. Jag kanske inte måste ta mig upp, eller? Kanske kan bli... Wow! Jag kanske kan döda allt härifrån. Nej. Men jag förstår inte. När han är grön så ska vi slå han en gång till. Hur ska man hinna det? Det är ju helt fysiskt omöjligt. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Han är ju bara grön skit kort stund. Det var nog lättare när vi hade tagit oss upp, men nu klarar jag inte att ta mig upp ens. Jag är för lite liv. Hjälp till uppe på speedwaybanan med, ja, men så är det.
Ska icke kalla Gud svettig? Det ska vi nog inte, kille. Ja du Tommy, det här var inte lätt. Det här var inte lätt. Man hinner ju inte ens reagera. Måste vi gå ut och farma demoner? För att hila upp oss. Jag tror jag måste ha mer liv. Vågar vi utforska här? En duva. 69 duva. Det är skitdyrt att be i det här spelet. Farma sa jag. Ja. Farma duva, farma duva. Demon's Lair 3 är det här nu. Lite flaskor. Har du bara haft flaskan, Rimfrosten? Den gyllene flaskan. Då hade det här gått lättare. Ja du lilla pling, det var du som sa det. Kaffe med, du är omänskligt. Powernap, kaffe på kvällen och sen försöka sova på natten är fusk, säger jag. Nu vill jag ju nästan dö här, va? Eller? Jag kommer ju dö här oavsett. Ja, vi är där, du tror. Demon's Lair har vi tagit oss ner i via fängelsehålorna. Så då hamnade vi här nere. DFG. Klassiska gnället. En tom tygkasse dit, en full tygkasse samt två plastpåsar hem. Det är precis som det ska vara hos byggen. Det är fint. Vad var det för Zelda-pins folk pratade om? Jag såg nog aldrig den på bilden du postade. Jag tyckte du skrev om någon pin. Ja, Majora's Mask-pin. Jag såg aldrig bilden på den, tror jag. Den bara... Ocarina of Time-planschen. Mm, gör det. Vad kostade Majoras pinsen? Hade de hur många som helst, eller? Majoras pin kanske man borde skaffa. Var inte den Majoras pinnen med i någon sån där... i någon bundle-grej? Nu när jag tänker efter. Vi ber här nu. Vi ber upp... Okej, nu kan vi inte be längre. Det är helt sjukt att det kostar duvor för att be. Den behöver... Ja, vi måste ju ha svärdet. Vad stod det här igen? Ja, men det var kämpefull. Throw the sword once to make him green. While he's green you must hit him again with the sword. Watch out for falling spirit. Det är ju helt omöjligt. Ja, det var en sån pin. Okej. Okay. Hur många hade de då? Många. Okej. Okay. Då är de inte slut. Säkert 400 pins. Okej. Okay. Vad kostade pinsen? Släpp upp mig här nu då. Wow, okej. Nu. Vad är det?
Vad fan är det nu? Ni som vet, ni vet. Jag förstår inte, vart ska vi stå? Ah, jag träffar han ju mig om jag står där. Ja, då ska vi knusa mus. Ska vi knusa mus? Men så kommer det skit i mån från höger. Crash the mouse. Här. Ja, burgisen är fin. De hade 400 pins och den kostade 400 styck. Skitboben ju. Skitankan var det väl i något annat spel. Det var i kattspel, va? Kan man träffa han i månen här? Kan man döda han ifrån nedersta raden? Det är det jag funderar på. Annars måste... Ja, det kan man. Eller? Nej, man kan inte döda han, men man kan göra han grön. Det här var... Bananerna funkar inte på dem. Pongranat. Funkar inte. Nej. Har vi något annat vapen som kan... Någon annan frukt som kan... Päron. Grapes. De kan göra något mot dem här. Nej. Nej. Gånger 400, det är mycket pengar det. Men hade de inte typ 100 stycken sådana där faceplates också? Maskpinnen jag tänkte på. Jag tänker på en annan stålpinne som var med i det är den Majoras, den där Big Box Majoran, för det är en annan pinne tror jag. Inte just den. Men den var jäkligt snygg ändå. Alltså när jag trycker åt sidan så springer han uppåt. Det var när jag ju en skitkanin. Så springer han åt sidan. Ofta. Ja. Väldigt ofta. Amen. Du sa något här bara knallbra. Det här går inte. Fasiken lilla ting. Vilken skit blir det. Skit ska skit ha, eller vad är det man säger? Alltså, står jag i mitten och träffar demonen, ja, då kan jag göra han grön. Men jag kommer ju aldrig hinna springa till sidan. Och inte så länge han droppar de där demonerna. Det är de som pajar allt. Som nu där, hur skulle man veta att han skulle spåna från vänster? Hade han kommit, alltså det är 50% chans typ, det är mindre. Det är mycket mindre än 50% chans. Jag måste veta, ja, men det är typ jävla vegan, vilket håll han kommer upp på, plus att jag måste kunna träffa han. Ah. Ja, lösenorden är hemska, rusbyggen.
Det är därför jag... Ja. Jag ser nu den är hemska. Mm. 50-50, ja. Jorgo! Förmaskat är fasta på kroppen! Fick raketerna! De hade jag behövt nu. De hade jag behövt, Rustbiggen. Tack så mycket för dem. De tror jag hade löst biffen på den här bossen faktiskt. Det här är den garanterat svettigaste bibelbossen vi någonsin har mött. Jag blir omringad av demoner. Jag kan inte ens kasta banan. Vi kastar bananer på handen där. Om man hade kunnat stunna den där handen på något vänster, men det kan man ju inte det heller. Om vi lägger ett äpple, vad händer då? Kan vi få... Nej, den lägger sig alltid på den. Och vi kan inte byta ut de knapparna där, nej. Jag måste ha den. Stänger av facklan. Om vi bara står här på ena sidan, vad händer då? Funkar det? Nej, för då flyger han där. Det är ju precis som att han aldrig spånar där jag står, eller? Nej, för nu spånar han där borta. Och då hinner han ju bli rörd innan han kommer tillbaka. Måste vara den som äger mest Famicom-spel men aldrig ägt ett Super Famicom. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Jag äger mest Super Famicom-spel. Jaha, nej, men det måste du skaffa då, Rustbiggen. Jag har fan till och med en Super Famicom stående där uppe. Gömmer sig. Rätt bra pris på en japansk sätt. Gulligt och två. 200-300 spel. Fan, vilken rospel. Det är så otroligt vackra boxar, så jag förstår ju det. Konsolboxen är inte lika vacker. Men ja, man ska väl ha tid till att spela det med. Det är väl kanske det som... Det är kanske där det stoppar för dig. Jag förstår mig inte på han, den där hoppande demonen. Var det lättare? Jag tror inte det var lättare. Alltså det vi kan göra, vi kan gå och farma duvor. Försöka ta mig helt upp igen. Så att jag bara är på översta våningen. Men då kommer han, demonen, han är ju så snabb så han kan ju döda mig. Men det känns nästan som han vill vara högst upp och springa vänster höger bara där. Och hoppas på det bästa. Det är så tråkigt att grinda duvor. En flaska hade vi behövt hitta. Tänk om man hade haft ut två flaskor där på bossen. Vill vi tillbaka ner här och utforska mer, tror jag. Känns det som att här kommer vi ingenstans. På Demon's Lair våning 2 kanske det var lättare, eller ska vi ner här i helvetet? Fin boxor, men skräp. Ja, det finns det gott om. Det finns det gott om.
Transformers DVD. Nice. Vill man handla direkt? Nej. Det här går inte. Alltså, tänk alla bibelfrågor vi har svarat rätt på. Det känns... Jag vet ju att han kommer där. Varför gör jag så här? Emot mig själv. Jag tror inte det är fysiskt möjligt här nere. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Det går ju inte att ta sig upp här med bara tre hjärtan heller. Jag måste ha mer. Ja, det är det jag tror, lilla Pling. Alltså, det kan... Ja, det var det jag sa precis. Jag tror det kanske är lättare om jag tar mig hela vägen upp och springer. Men då kan han, demonen, skada mig. Han som flyger fram och tillbaka. Men jag tror det är... Nu enda sättet att kunna hinna och skada han. Jag tror vi måste göra det. Eller att man träffar när man står i mitten här. Men det känns så jäkla svårt. Det är lotteri. Och jag har aldrig någon tur. Problemet är att de där skitgubbarna kommer hela tiden. Väntade jag på konfirmationsläge. Tror du jag fått nog av bibelsaker idag, men icke. Nej, då är det fint uppvärmd bussyggen. Inte uppvärmd. Ja, men alltså, står man så här så droppar det ju. Hade inte han kommit där tror jag hade kunnat haft en chans. Och det är ju den här bossen som vaktar. Hallå ihop jag. Vi har gjort massa framgång i bibelspelet ikväll. Men... alltså jag är ju typ i slut. Alltså jag är nog... Det börjar nog lukta GG, men nu har vi kommit till den svettigaste bossen i hela spelet, känns det som. Eller... den värsta hittills i alla fall. Är du själv uppe? Nej, det går för segt att grinda här. I så fall måste vi ta oss ut igen. Det kan ju vara lösningen att vi går ut. Farmar duver, köper två flaskor någonstans, eventuellt. Alternativ loadar en annan save som vi hade här i början, när vi hade lite mer pengar. Det verkar jobbigt det också. Fint, gött.
Det luktade GG Rosbyggen. Det gjorde det faktiskt. Sen kom den här bossen och så säger den nej, det gör det inte. Tio änder också, precis. Hur luktar GG? Dreamhack Dog 3. Vad heter Dreamhack Dog? Ingen av dagarna är väl någon något vidare. Oj, de här kom tillbaka. De här är ju goda att grinda på, va? Om vi går ner här så kommer de tillbaka varje gång. Va? Måste vi göra så här? Nej, jag vet inte när de respawnar. Och nu blir smurfanhängarna helt tokiga på läktaren. God. Kan han inte droppa massa sådana på vänster där? Det gör han ju aldrig. Hade han kunnat stanna där och inte droppa den där till exempel, då hade man ju haft en chans att ta sig upp. Fortfarande inte det denna gången, OP. Blir jag riktigt sugen så kanske jag drar dit, men det lutar. Det blir nog inte det. Ska ner i till Göteborg och Varberg nu i påsk med, så det blir lite massa flängande ändå. Det gick att ta sig upp där faktiskt utan och... Men här är frågan nu då. Det går nog. Det finns en möjlighet. Det gick att ta sig upp med så här lite liv. Fråga mig inte hur. Jo, det går. Nu tog jag mig upp med fullt liv. Okej, nu får vi ta lite piano här då bara. Där kommer han. Dog han? Okej, nu då? Vi tog han! Varberg i påsk, det låter giftigt. Varför är det giftigt? You have found the shield of faith. The fairy darts will not harm you now. Halleluja, säger jag. Oh, så vackert. Nu har vi hela Guds rustning. Sex delar. Det här var fint. Retrospelmässan, ja, den har de kommit ut med datum i augusti, för mig 17-19 kanske, där omkring i alla fall.
Nubbe lär det bli. Nubbe och sill. Eller något. Okej, nu då. Ska vi se om vi kan hitta... Nu har vi hela Armor of God. Så nu är det ju bara... klura ut vårt sista bossen här kanske. Jag såg det final room. This guy is the toughest. Trevligt. Vi kastar frukter på han tydligen. Det firar man på Gotcon. Exakt, så är det Irfa. Jag ska också till Gotcon. Där har vi Göteborg i påsk. Hur ska vi hitta vårt viska? Vi hade ju en dörr uppe. Jag misstänker att det är på den här våningen. Eller för här är det lava. Eller ska vi ner till den gröna våningen igen och utforska där? Kan ju hända att vi har missat något fint där. Men vi har ju fullt liv nu. Nästan. Så det här är typ våran enda chans. Det hade ju varit så fint med att avsluta veckan med ett... Där upp. Hur kommer vi dit? Älskar labyrinten här. Jag misstänker att det är dit vi ska. Alla utom Judas fick följa med, så var det nog. Vi behöver komma på den vägen där, va? Och det vill säga att då måste vi komma därifrån. Därifrån. Jag tyckte han var fett sus. Han var suspekt. Lilla plinga. Gotcon, jag vet inte. Jag tror jag bara drar dit och kollar läget lite på Gotcon. Jag ska inte spela något. Där i alla fall. Jag ska spela på en annan pub på Sjötorsdagen. Eller? Nu hittade vi det. Oj! Nej, hade man kunnat gå så där hela tiden? Eller jag hittade den. Okej, nu kommer vi ner till andra våningen. För att nu blir jag nyfiken. Vad händer? Vart kommer vi om vi är ute? Det är ju bra utbildningssyfte för... om någon annan... Jaha, vad är det här?
Här blir man ju nyfiken på att kolla läget nu. Oh, där har vi ett annat rum. Det är en ännu svettigare boss här. Bananer. Nej, de här kan jag inte. Här kan vi spamma. Utbildningssyften, precis. Det kan rädda någon stackare någon gång som kör fast i det här spelet, Sylaplink. Kan man se här när Pixel rustade med det här spelet. Hur han gjorde. Ser de hur man inte ska göra. Är det här Neverending grindrum eller? Finns stopp, tydligen. Noobcon, ja, precis. Noobcon är inte i år. Men däremot så är... något som heter Noobfest på fredagen. Och sen på torsdagen är det en turnering som är på samma ställe där Noobcon brukar vara. Och det är där jag ska spela. Så det är ju... ja. Typ Noobcon, fast ändå inte. Nej, jag droppar Noobfesten i år. Jag tror jag drar det hem och spenderar lite tid med, eller drar ner och spenderar lite tid med familjen istället. Nobiga tider. Okej, här vill vi väl be lite kanske. Vill man ha bananerna, tror jag. Okej, nu är vi... vi är på våning 6 helt plötsligt nu. Var det här en genväg kanske, eller? Våning 6 på väg ner i helvetet. Underjorden är ju stor som helst. Vi kör nog lite övertid idag. Med en förhoppning att försöka GG'a det här. Har vi inte hittat ut den här grottan innan... innan 11 så får vi nog ge upp. Innan 4. Och 50. Och jag har fortfarande en chans att kunna... kanske kunna gegga det här under 10 timmar. Det hade ju varit trevligt. Där har vi en dörr. Där har vi... ja, vad är det här för konstigt? Man är ju nyfiken på den där dörren nere ute i havet och... den är man ju väldigt nyfiken på. Den där hemliga ön vi hittade. Här har vi någon nedgång, ser det ut som. Ja, det är hur stora labyrinter som helst. Ja, vi kommer aldrig kunna hitta rätt här. Dit vill jag komma.
kanske. Nej. Där kanske jag vill gå ner. Nej, jag har ingen. Nu är jag. Oj, här kommer jag. Vart kommer vi? Nej, men då kommer vi. Okej, vi kommer aldrig komma. Alltså, är klockan bara... Ja, vi tjuvstartar. Jag tjuvstartar, det är då också pancake. Labyrinter. Okej, där kommer vi tillbaka på exakt samma ställe. Så det är inte hit vi ska... Är det den dörren där nere vi vill? Nej, jag vet inte vad jag håller på med. Det var där vi startade och gick bilt, va? Ja. Komma en timma för sent till jobbet imorgon, säger jag. Precis det. Det är det man ska göra, kanske. Det ska vi nog kanske göra, att ha sovmorgon imorgon. Det var ingen dum idé. Leva life. Labyrinten är massa jobbiga fiender. Men nu är vi tillbaka här igen. Det här är inte underbart. Det finns ju risk att jag dör här, men... Nej, det finns inte i kristendomen säkert. Bara analogt, jag glömde, ja, precis. Jäkla liv på den andra timmen. De pratade om att de skulle ta bort det där, men det blev väl inget med det. Så att det alltid skulle vara sommartid, eller var det alltid vind? Jag vet inte. Alltid sommar, ja, alltid sommar, det röstar jag för. Konstig trappa. Är det någon vits med att gå här, eller är det här trollvåning? Demon's Lair 6. Där behöver vi nyckel. Ah, vi har inga nycklar. Badrum, badrum. Badrum, badrum. Swedish Pancake Champ Cherry X100. Alltid sommar. Alltid spedos. Alltid sommar, alltid spedos, ja. Tack så mycket, pancake. Tycker du att gå klädd i spedos? Spedos och magväska. Japp, det är vackert. Jag vill ha temperaturen i lite sommar. Ja, det var det jag menade.
Den måste följa med. Var perfekt. Det var därifrån vi kom, va? Vi har ju klurat ut här nu antagligen att vi inte kan ta oss någonstans här utan en nyckel. Ja, nej, det är ingen idé med övertiden idag, tror jag. Nu måste... Jag tror vi har gjort, kollat allt vi kunde där nere. Tror. Utan att vara säker. Det kändes lite så. Men där vet vi nu att vi behöver en nyckel till någonting. Och då tänker jag att då bör vi säkert... Då måste vi säkert utforska. De andra våningarna kanske. Men nej, för det här är våning 5. Okej. Okay. Det här är våning 5. Våning 4 har vi väl inte varit på, va? Kasta mina svärd och frukter. Det kan det vara, din prosten. Det kan vara den kristna religionen. Nu har vi en massa frukter i... Vad var det som var currency i Golden Axe nu igen? Det var nog också konstiga grejer, var inte det? Inga duvor, men det var något annat. Våning 3 är det här. Om vi... Jag tror vi ska ner där. Jag tror inte om jag har missat något. Ångest att behöva skriva in det där lösenordet en gång till sen med. Nu är vi på våning 2. Kan det finnas något trevligt här? Mer labyrinter såklart. Nu är vi våning 1 till pusslet, okej. Okay. Nu är vi på våning 4. Det är hemskt där nere. Den här borrbyxen har du. En fin, har du sån fin solbränna också? Horn är det, ja, just det, horn är det. Ja, det blir horn. Horn som man kan dricka sitt mjöd ur. Ragovit. Ragovit gillar bibelspel. Okay. Oh!
Jag kommer ut ur något tempel. Våning 5. Fast va? Kommer jag till samma ställe eller? Chatten uppe. Ni som committade med era kanalpoäng. Jag vet älskar det, det vet jag. Mangoipa kan man hälla i hornen. Precis. Jag tror vi kom till samma skitställe. Why speedies are still huge in France? Stora baguetter. Vi kom tillbaka tillsammans. Alltså, ska vi försöka googla och se om vi kan hitta vart det, om det finns någon nyckel här nere? Eller ska vi ge upp på det kväll? I så fall fortsätter vi på det här i veckan. Det är nästa gulligt. Inga tips om det här, tror jag. Vi har en guide fram till och med första bossen i manualen. You have to find more pieces of the armor. But as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Mm-hmm. Vi har spelat det här i 9 timmar exakt, Telco Pedro. Hela helgen har vi spelat det här. Det gick mycket Kristi blod i fredags och i lördags. Dock, det hjälpte. En snabb googling, göra det. Vad ska vi googla på då? Key... Spiritual Warfare Key, kanske? Spiritual Warfare, jag får upp allt möjligt skit som inte har med spelet att göra. Spiritual Warfare, Ness. Thank you.
Det verkar som vi måste ha en nyckel för att kunna gå en viss väg. Kan vi hitta någon annan våning? Demon's Lair, Spiritual Warfare. Bibeln är manualen, ja. Googla på jag är fast i helvetet, då kommer jag ut, ja. Hjälplinje med söndagsånget kan också funka. Ja, det var skönt att pausa ändå för att vi fick annan musik. Konduktör, helikopter. Tydligen. Nyckel. Jag hittar ingen. Answers and questions, man. Guardian angel, bla bla bla. Jesus condemned Hippocrates, det här. After beating the boss, bla bla bla. Jag vet inte vart vi hittar en nyckel. Jag tror vi måste ta oss ut. Anti-hype-talk. Jag tror vi... Jag vet inte vad vi ska göra. Ska vi komma hit och försöka hitta någon nyckel? Vart kan vi finnas? Entrance to Demon Stronghold is 7-2. Make sure you have a key in your possession as you will need one to open the locked door.
Somewhere in the stronghold. Så det som jag tolkar det med då är att det inte finns en nyckel här nere. Ja, du får rabbla lite citat tror jag på en kick. Men vi ger upp här då. På kvällen. End game. Vart får vi starta då? Vi har hela Guds rustning. Om vi tar continue här nu, vart får vi börja då? Här. Ja, vi behöver ta oss ut igen. Okej. Okay. Uff, ja, jobbigt. Men så är det. Inte på allt. Tydligen. Jag kan inte få något GG i det här spelet. Fan! Okej, okay, men 2.09.20. Ja, en sittning till så tar vi det här. Om vi lyckas hitta en nyckel. Alltså, vi är ju precis i slutet, Björn, men vi har ingen nyckel. Så det är.